Ja, nu ska jag åka och krocka lite i andra bilar på ett spel. Ja, det är min sedan och min bil. Ja. Ska jag ställa på kameran. Så. Det är dags att börja. Det är åtta stycken här online. Ja. Det var ingen bi. Vi var där nu. Så där kan man se över. Okej, nu ser jag ingenting. Det gick ju inte så bra. Så, nu var det. Där är min klocka. Hur är det nu? Där. Vad miss. Följer efter den i min gamla bil. Klocka. Nej. Jo. Den. Jag ser en glögg. Det räcker ganska mycket. Ljus. Ah, han sitter fast, han sitter här, fast han sitter där i. Sitter fast upp. Ja, jag kanske. Det hjälper. Det kommer en stor buss. Oj. En stor buss som kommer och krockar in i mig när jag håller på och hjälper en annan bil. Det är inte det är jag som ska krocka in i bussen. Eller köra in här. Inte så jag hade planerat. Men. Om jag fyller år på lördag. Då kanske jag kommer få en bättre kamera. Aha, klocka in igen. Jag har skrivit FFS. Vad är det som heter FFS? Kanske Softis FFS? Okej. Jag vet inte om det syntes i videon, men jag flög till månen typ. Kan man säga. Kan man det? Jaha, den där bilen ingen video. Okej, vad hände precis? Hallå, där då? Min bil börjar bli lite ihoptryckt. Okej, där flög någon annan lite. Och där missade jag den. Vänta, en liten paus bara. Jag ska fixa kameran bättre.
Så. Får jag hoppas att det ser bättre. Har jag fastnat nu eller? Nej, det var bara så jag. Varför är den där bilen? Vad blir du också den där? Tar du också den där bilen? Baj. Mina kompisar. Kolla, jag har också samma bil som dig. Fast jag har inte lika värst med vanliga bilar. Undrar vad jag ska ta för bil. Inte den. Okej. Kanske jag kan titta efter då. Nej. Det där är ju Minecraft, typ. Det var så god. Det där tar vi. Ja, det är inte superbra kamera jag har. Så. Jag ska fixa en bättre ställe och försöka. Ska vi ta den där? Kanske inte den. Nej, bytt. 84, 83, 91, 96, 98. Nej, den är låst! Kolla den där gubben. Ja, ni ser inte den. Försöker hålla den ganska så nära som möjligt den här. Den där vill jag ha. Bussen är också låst. Den är låst. Låst. Jag tar den där blåa bilen.
Jag åker lite tyst. Nej, sa du. Det är ungefär samma spel som jag spelade lite, så jag spelade lite tidigare. Det här är som driftbilen. Kan drifta lite. Jag dödade den. Jag dödade han. Ni kanske ser lite bättre. Och det ser bättre nu. Det är mycket man behöver fixa när man med sånt här. Det ser bra. Fly. Okej, bra parkering typ. Den går sen i botten. Stick. Stick. Färdskedet. Den tappar fart. Nej, jag dog. Hoppas jag spawnar igen. Nej, jag ska inte göra så. Nej. Gasen i botten. Gasen i botten. Jag heter Medusa. Kanske skulle jag tagit någon annan bil. Är det krig ni vill ha eller? Då får ni krig. Gås. Från de raketer. Oh, om man trycker på X så får man raketer. Var det X?
Ay, no sé. Estoy grabando un video. Eso, hello.